Ja, nu sitter vi här på Liskvarngården i Nås. Och jag sitter här med Margareta Jont. Och enligt det gamla namnskicket då, så skulle jag heta Jont Margareta Ersdotter. Patronymikon som man sa, men som man la bort runt 1900 och kvinnorna var så förtretade för att de inte fick heta dotter längre utan de skulle heta Andersson istället för Andersdotter och så vidare. Men du har inte tagit tillbaka det? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Och du är ju så otroligt fint klädd. Vad är det du har på dig, Margareta? Det är nåskläder som man hade på sommaren då man var lite härdagsklädd. Och det är då, ja, möjligen kunde man gå till kyrkan om det var en lite enklare söndag på sommaren då, så kunde man gå klädd så här. Och så har jag då på mig spetshatten för jag har varit gift länge så jag får mycket framme av spetsen. Det fick man ju inte om man var nygift. Och det är en knypplad spets? Det är en knypplad, ja, och väldigt stärkt. Och det är en väldigt gammal virkamössa, flerfärgsvirka, 1800-tals. Mössa. Ja. Vad är det som är typiskt för just nåsdräkten då, skulle du säga? Intrycket av nåsdräkten är ju rött. Men det är väldigt många färger i randningen. Det är grönt och blått och svart. Just min kjol har väldigt mycket svart i sig. Och den är 1800-talet också. Och det är gult och det är grönt. Men intrycket är rött. Och väldigt mycket rött. Alltså muslins förkläden och kragar. Eller katunskragar. Sen finns det vissa detaljer som är speciellt nås och som är lite roligt och som vore roligt att veta om det här bandet som vi har skott kjolarna med förr i världen och som man numera kan sko ett liv med eller ett gammalt förklä, så här är skott med ett rött band, men som är, det här är alltså rätan och det här är avigan, som har hela ena långsidan vit. Så det är linnevarp här. Det skulle vara väldigt roligt att veta om det är vanligt. Och det har vi bara sett i Nås. Så det är det här då som är lin, både i varp och inslag då, men precis. Här är det bomull i varpen då? Nej, varpen är lin där också. Ja. Nej, ull menar jag. Ull. Och så är inslaget är lin. Så att då blir det så rött intryck. Så det är väldigt intressant varför man har gjort så. Och kanske för att det ska hålla bättre och sy fast. Och det är typiskt för Nås? Ja, verkar så. Och sen är det naturligtvis vissa detaljer finns ju från Nås som är lite roliga. Och det vet jag läste om den här bigärningen som ni ju har i många socknar i Dalarna. Alltså en kant så här. Men det nämns i skrift första gången från Nås 1757 av Hylfers som var här då. Och man kantade ju gärna med ett fint tyg då. Eller om det var så att man inte hade råd med kanske det här tyget det hela. Och då kantar man med det här. Är det här som är mest värdefullt? Eller är det det här? Ja. Och det är som en bård, en separat påsydd bård då. Det är det du kallar för det här? Ja, bigärning. Gärning då. Men det kallar de också om det är ett broderi runt. Så kallar de det för bigärning på 1700-talet. Och det har vi ju hittat just på svartstick ifrån Nås. Ja, så det är spännande. Och svartstick, det är ett broderi, eller hur? Det är ett broderi. Ja. Sällstick säger de, och det betyder silkesbroderi. Ja. Men det är ett svartstick som vi har hittat ett exemplar av i Nås från 1785. Ja. Annars så ser vi dem mest i Ål och Leksand och Gagnef, just svartsticken. Just precis, så det var intressant att det fanns ett bevarat härifrån. Ja. Och det finns alltså i bouppteckningarna ända sedan 1750 och nämns in på 1900-talet. Men vi har bara hittat ett enda. Så det har ju verkligen varit säkert väldigt spritt i hela Västerdalarna. Ja. Någonting mer då som är typiskt? Har du något mer som är just för Nås? Ja, vad särskiljer Nås? Det som har blivit typiskt, det är ju virkningen. Ja. Flerfärgsvirkningen. Och den ropar min mamma in för 75 öre ungefär 1950. Och väldigt, väldigt grant, tunt garn är det. Och så hittade jag häromdagen bara en hjärtvärmare som det här är. Som är ännu grannare, tunnare garn. Och det ser ut nästan som en väv. Och då hjärtvärmaren, den har ju såna här långa ändar som man kan knyta runt livet och knyta i ryggen eller framom magen om man är smal. För att värma det värmer hjärtat. Ja, hjärtvärmare. Du pratade om att du hade en variant på dig här. Hur många varianter finns det i ert dräktskick? Ja, alltså det är ju den här versionen som har levt
kan man ju säga. Alltså med den rödrandiga kjolen. Men det som är väldigt roligt det är att sorgdräkten har tagits upp vid ett antal tillfällen. För man vill kanske hedra den döde eller den make, då levande maka. Och klä sig riktigt fint. Och då har vi fått hjälpa till så att det har blivit en vacker sorgdräkt. Och konfirmationsdräkter, det är ju ofta som konfirmanderna vill veta hur var man klädd. Så det är både sorg och konfirmand. Ja. Och det har också sytts en och annan ny sorgkjol, alltså kyrkkjol, alltså den svarta första rangens. Ja. Har sytts nytt. Och det är väldigt, väldigt vackert. Alltså första rangen, den man använder på de stora dagarna. Juldag, påskdag, pingstdag och så vidare. Och böndagar. Så det är som en hel garderob av olika klädesplagg då? Ja, det är det. Det finns ju verkligen, och det finns i gårdarna otroligt stora samlingar faktiskt. Vi har ju också haft naturligtvis en blå kyrkkjol, alltså enfärgat blå kyrkkjol på annandagar. Den blev under 1800-talet randig. För det randiga kom med ampiren. Och där har vi återigen det med modet som vi inte tror har hört ihop med dräkterna, men som verkligen har haft stor inverkan på våra dräkter genom århundradena. Och det randiga, det tog ju verkligen över i Nås. Jag vet att i Floda kallar ni oss för randillar, har du berättat. Ja, precis. För vi gillar randigt så väldigt mycket. Och dessutom så kom på 1800-talet en grönrandig kjol som blev väldigt, väldigt populär tydligen. Och som vi har sett inte minst på teckningar och målningar av Nås kläder. Så den Nåsdräkten kan man säga har genomgått flera modeperioder också, så att man ser modets utveckling. Det kan man verkligen säga. Och jag vet att det var någon som sa, vilken epok ska vi klä oss efter? Och det kan man fråga sig. För jag menar, skulle vi klä oss efter 1700-talet på en söndag och gå till kyrkan, då skulle vi klä oss i en grön raskkjol. Och så kanske vi skulle ha ett rött raskförkläde till det. Och det är ju helt, det tänkte jag mer på Floda nästan. Varför jag nämner Floda här flera gånger, det är ju för att Floda och Nås var ju ett dräktområde från början. Och Floda och Nås höll ju ihop kyrkligt så att säga, och Floda hörde till Nås. Och det dröjde 150 år efter att Floda skilde sig från Nås innan Floda fick ett eget dräktskick. Så det är ju intressant att det var så mycket som förenade oss alltså. Och det har ju bestått fortfarande. Det finns en kulturell frändskap. Vi pratar om mode. Och mode och sockendräkter tänker man ju inte alltid på att det hänger ihop. Men särskilt när det gäller mansdräkter så har modet influerat i Sverige. Och då är det militärmodet. Vilket gjorde att mansdräkterna över landet är väldigt lika faktiskt. Här ser vi en vit tröja nu. Och vittröjan, den har inte med militärmodet att göra. Den är ju väldigt gammal, den är sedan urminnes tid. I Sverige och i Nås så har man en svart rock. Och den svarta rocken, den kom från juste au cœur, den var nära in på kroppen. Och den är då avskuren fram till här. Nu råkar den här också vara avskuren fram, och det är faktiskt kanske en modeinfluens på ett sätt. Det var lättare att få ett snyggt fall på rocken, på tröjan, när man skar av den. Men en vit tröja ska vara helskuren fram, en svart rock ska vara avskuren fram. Och här ser vi en armring som männen hade, även kvinnorna. Broderade så här med ett geometriskt broderi. Vi hade ju inte så mycket smycken i Nås, men jag ska försöka visa en hängsla här nu. Den här är flerfärgsvirkad och det ser vi ofta på hängslen i Nås. Smycken hade man inte, men man kanske hade någon släkting med långt hår och då kunde man få en klockkedja utav hårarbeten. Det här är också en sån här populär yttring utav hur männens ytterplagg förändrades. En stickgärdströja som från början var helt grön och sen så blev det en tvåenstickad ärm. Vad tror du att dräkten betyder för Nåsocken, Margareta? Alltså, jag tror att det är en identitetsmarkör, tror jag. Och en igenkänning, och har ett stort värde även för den som inte kanske bär dräkten så ofta. Och jag vet att det är stort intresse. Man blir väldigt lycklig många gånger för det kommer folk och frågar, hur ska jag få ta på en dräkt?
Och man frågar om detaljer och man mån om att klä sig rätt och så vidare. Och man vill veta vad man har klätt sig i. Mm. Det tycker jag är väldigt roligt. Och sen ska vi ju inte glömma bort att vårt Ingmarsspelen som kom 1959 har ju betytt väldigt, väldigt mycket för att dräkten skulle leva kvar faktiskt. Och vi som var unga då, vi fick lära oss hur man klädde sig på auktion, hur man klädde sig när det var lekstuga, alltså dans, och hur man klädde sig när man gick på bönemöte och till bröllop. Så att då väcktes ett intresse. Just den där perioden när det var på väg, nästan hade liksom avsomnat. Om man nu skulle vilja skaffa sig en nålsträck då, vart vänder man sig då? Om man blir intresserad av det här nu, var ska man vända sig? Ja, Hemslöjden förstås. Hemslöjden i Nås? Hemslöjden i Nås, Nikosboa, som är vår gamla fina affärslokal från 1848. Och där vet man vem som kan sy, vem som kan hjälpa en, och flera av dem kan sy förstås åt oss om vi vill ha nya delar. Dessutom så har man ju börjat med second hand. Och det tycker jag är så utmärkt bra, för det är så många som har kanske 3-4 dräkter liggande hemma och man har inte användning för dem. Och då har man en dräkt kvar som man tycker väldigt mycket om, men så kanske man säljer de andra. Eller man har växt ur, om det händer ju, även om det är snörliv som man växer, så växer man ur och vill ha en större. Man får barnbarn, man vill ha till dem. Och de vill ju gärna ha dem på sig. Och de är så lyckliga när de sätter på sig nålsträkterna, mina barnbarn. Det är härligt. Jag tänkte avslutningsvis så här, är det någonting som är svårt med nålsträkten då? Är det något som är problematiskt som du ser det? Det tror jag nästan alla kvinnor som bär sockendräkt tänker på, huvudbonaden. Ja, därför att det är många som inte bär någon huvudbonad till dräkt. Och det är synd, för hur vackert hår man än har så finns det ändå ingen som går upp emot en fin mössa eller vad man nu har för olika kläder i olika socknar. Det som är svårt, det är ju att till exempel ett huvudkläde då, ett huckle, ska man då knyta under hakan. Och det känns ju väldigt oförenligt med dagens klädtradition, tycker jag. Så att men som sagt, när jag ser andra med sina huvudbonader, sina mössor och spetshattar, så tycker jag de är så fina. Och så tittar jag på mig själv och så tycker jag, nej, det blir inte bra. Men det kan man ju vänja sig vid. Man får fuska lite med nål här och där och sådär. Nu när man inte har långt hår så man kan puffa upp liksom mössan så där. Den är lite baktung. Så. Stort tack Margareta för att vi fick komma hit och intervjua dig i din fina nålsträkt. Då hoppas vi att det är många som blir intresserade nu. Ja, köp skaffa en nålsträkt. Stort tack Margareta. Tack.